så är vi på väg till frisören för att klippa den här lilla killen. Nu ska vi. Och ja, jag är lite nervös faktiskt. Är du det? Ja, faktiskt är jag nervös. Men alltså jag tror verkligen att det kommer bli bra för att han behöver klippas. Dels för att det är väldigt varmt på hans päls, men också för att hans bajs hänger ner och fastnar i rumpan och pälsen. Visst, när det bajsar. Pratar vi om det? Okej, nu är vi här utanför hundtriven. Balla verkar inte så glad. Undrar hur han kommer reagera. Ja. Ser ni hur bruna vi är? Ja. Men jag känner lite så här, när vi har varit hos veterinären förut så han stod knappt, då fick han dock en spruta, men då stod han knappt still. Och nu hoppas inte hon ska bada honom för att när vi använder hårtorkare hemma så får han out. Men jag hoppas att det ska gå bra. Han borde springa lite här så att han blir lite trött. Ja, eller hur? Har du någon tablett där? Okej, nu ska vi lämna in. Balla här i 2 timmar. Se, gubben, titta på djuren då. Håll upp honom så vi får en förebild bara. Grattis. Så nu är vi tillbaka 2 timmar senare. Ska vi se hur det blev. Jag såg att hon fortfarande håller på och klipper. Men det borde ju bra. Vad menar du? Det är bra ut. Jättefint! Det var bara inte. Han var så här, vad är det här för något? Ja. Men sen så i slutet då blev man väldigt trött av att känna en skjuts. Så han har stått fint och gick bra till slut. När han vande sig. Ja. Men han har varit det. Okej, tack för att ni kollade. Vi är jättenöjda, han luktar jättegott. Lite stressad så vi ska hem och vila. Men kolla så söt han blev. Puss, puss.